Hallå, då ska vi prata om köplagens bestämmelser om fel i vara. Det vill säga att när den vara som köps inte motsvarar antingen vad man har kunnat förvänta sig eller vad lagen kräver utav den. Och då kommer vi titta på lite vad är ett fel, när bedömer vi om ett fel föreligger och vad kan köparen i så fall kräva utav säljaren. Och som ni ser här så håller vi till i, här skulle det stå ett paragraftecken på slutet, det har jag missat säga nu. 6 till 9, 12 till 14, 17 till 21 och 30 till 42. Vi kommer inte prata ingående om alla de här paragraferna, men några stycken. Yes, och vi ska faktiskt börja med att scrolla ner en bit här. Och så ska vi börja med att titta på vad är ett fel? Det finns en rubrik som heter varans beskaffenhet och den är central här. Och vi kan börja titta på 17 paragrafen för att se, där hittar vi de flesta felen som vi tänker kanske i en vara. Och då står det så här, varan skall i fråga om art, mängd, kvalitet, andra egenskaper och förpackning stämma överens med vad som följer av avtalet. Och det här är ju då väldigt intressant för att det visar ju att det är avtalet som är egentligen det mest centrala och det vet vi ju. Det här är det finns en stor avtalsfrihet mellan parterna. Man kan alltså komma överens om hur en viss kvalitet, en viss mängd, en viss art, alltså en viss typ av produkt som man ska få. Eller så. Man kan ta ett exempel på mängd. Om jag köper ett ton gummi, inte vet jag hur man köper gummi, men vi säger det, vi köper ett ton gummi, vi ska tillverka bildäck eller någonting. Och jag får ett halvt ton. Ja, då stämmer ju inte mängden överens med avtalet. Och då kan man säga att det är fel på varan eller fel i varan. I enlighet då med 17 paragrafen första stycket. Så det kan man ju ha med sig. Kvalitet, ja har man avtalat om en viss kvalitet så ska ju den kvaliteten infrias i köpet, annars så är det fel på varan. Andra egenskaper, ja har man avtalat om en viss typ av egenskap som den här produkten ska ha så måste den ju ha den egenskapen sen. Jag köper en bil som ska ha en topphastighet på 200 km i timmen till mitt företag och sen så går den bara i 100 km i timmen. Ja, då är det ju inte rätt på den här. Alltså, då är det ju en egenskap i den här produkten som den här varan som är felaktig. Det har vi då i första stycket. Vi ska fortsätta titta på andra stycket. Om inte annat följer av avtalet, så oj, förlåt, det blev tokigt här. Om inte annat följer av avtalet, alltså om man inte har avtalat om något specifikt, man kanske inte har avtalat om någon mängd eller någon viss kvalitet eller någon viss egenskap, så kan det ändå vara fel på varan. Det är inte så att man står helt maktlös där som köpare bara för att man tycker att det är fel på varan fast man har glömt att avtala om en viss kvalitet till exempel. Och då får man titta på 17 paragrafen andra stycket. Och där kan man då läsa att till exempel varan ska vara ägnad för det ändamål som varor av samma slag i allmänhet används. Vad kan vi ta för ett exempel där? Alltså köper jag en bil och det inte går att köra med bilen, ja, då har jag ingen nytta av bilen. Även om jag inte avtalat specifikt om att den här bilen ska gå att köra från punkt A till punkt B, så ska den gå att köra. Och det skulle vi kunna säga att vi har då, den ska vara ägnad för ändamål och för vilket alltså varor av samma slag används då. Man kan också titta på särskilda ändamål. Om det är så att man har sagt att man har inte avtalat om någonting specifikt, men jag vet i en kursbok här så har man ett ganska bra exempel faktiskt. Om man säger att man ska köpa en bottenfärg till en båt, och så säger man till säljaren att båten ligger
på den svenska västkusten. Om man då får färg, bottenfärg som är anpassad antingen för sötvatten, alltså insjöar, eller för bräckt vatten som vi har i Östersjön på östsidan då. Då kan man säga att det är fel på varan för att den är inte ägnad för det särskilda ändamål som köparen har uppgivit vid köpet. För det måste säljaren ha förstått, att jag kan inte lämna ut en felaktig färg här. Det måste vara anpassat. Köparen har sagt var båten finns, ja då måste jag lämna färg som motsvarar det. Vad kan vi lägga till här? Men vi kan lägga till någonting om förpackningen också. Det finns faktiskt både i första stycket här och i andra stycket, att den ska vara förpackad på antingen ett sätt som stämmer överens med avtalet eller ett försvarligt sätt. Alltså att den är förpackad på ett sätt som faktiskt skyddar varan på ett bra sätt. Och tredje punkten här kan vi ta, andra stycket, tredje punkten också, att det ska ju vara samma typ av vara som säljaren har visat för mig och demonstrerat för mig. Och sen finns det faktiskt en grej till här då i tredje stycket. Ska vi skriva lite här så att vi har i första stycket här uppe. Vi har andra stycket och då vet ni att då heter det andra stycket första punkten. Alltså 1P skriver vi ju då. Och sen har vi då tredje stycket här. Här har vi då en liten slasktratt skulle man kunna säga. Alltså en möjlighet att hitta fel som inte finns i första eller andra stycket. Om varan avviker från vad som föreskrivs i första eller andra stycket eller i något annat avseende. Det är väl framför allt det vi kanske ska titta på. Något annat avseende avviker från vad köparen med fog kunnat förutsätta. Är varan att anse som felaktig. Med fog kunnat förutsätta. Och det är ett sådär vagt begrepp för att fånga in väldigt mycket. Det betyder helt enkelt att köparen måste kunna förvänta sig en viss typ av vara. Oavsett vad som är avtalat, så måste man kunna förvänta sig någonting. Det finns någon slags minimistandard kan man säga. Och då utgår man ifrån, man tänker sig en vanlig köpare, vilken som helst, någon slags genomsnittsköpare ska kunna förvänta sig just det här av just den här produkten. Och då, det är ju då en bedömningsfråga, så här blir ju i slutändan allt det här är ju bedömningsfrågor. Och i slutändan så kan det ju vara domstol som får avgöra det här. Och då tittar man helt enkelt på man försöker definiera någon slags baslinje eller någon slags liksom så här minimistandard för just den här produkten då. Och om det då avviker från det så kan man tänka sig att det är fel på varan, eller fel i varan då. 18, det kan vi säga någonting om också, handlar om marknadsföring. Eller ja, precis. Eller annars före köpet. Alltså om säljaren i sin marknadsföring säger något specifikt. Inte då riktat direkt kanske till kunden, köparen i det här fallet, utan mer brett till en tänkt köparkrets. Någonting specifikt om en viss vara, så måste du leva upp till det sen också. Så att då kan man hävda då helt enkelt att även om inte säljaren som jag själv träffade när jag köpte den här produkten har sagt just det här till mig, men jag har blivit lovad det här via reklam tidigare, via marknadsföring, ja då ska jag också kunna förvänta mig att det stämmer. Ja, den kanske vi hoppar över. Ska fortsätta prata lite här alldeles strax. Ja, vi fortsätter prata lite om här vad som är fel i vara innan vi går vidare och tittar på tidpunkt för fel och vad som man kan då göra när det har blivit fel i varan. Vi ska titta på någonting som heter befintligt skick och det finns då i 19. Alldeles nyss så var vi ju här uppe i 17-18, så det hänger ihop med det vi pratade om nyss. Så här, befintligt skick. Jag tror att ni känner igen det begreppet lite grann. Man kan som säljare
enligt köplagen då här säga att varan säljs i befintligt skick. Och det betyder helt enkelt att köparen ska på något sätt vara uppmärksam på att här finns, man ska vara extra vaksam på skicket. För att säljaren har på något sätt försökt frånskriva sig ansvar för eventuella fel. Det är det man gör när man säger befintligt skick. Du får den här idéskicket som den är nu. Och det kan man säga är ganska långtgående här enligt köplagen faktiskt. Alltså man har möjlighet att friskriva sig på det sättet. Däremot, och då säger vi att man har den möjligheten, sälja i befintligt skick. Som köpare ska man då vara väldigt noggrann med att göra en undersökning. Det kommer vi till alldeles strax här. Men, man kan säga att det finns undantag från det här med befintligt skick, att det håller sen vid en eventuell prövning. Det vill säga att köparen, eller säljaren menar jag, skulle absolut kunna bli ansvarig för ett fel, även om hen har sagt att varan säljs i befintligt skick. Och då har vi de här undantagen här. Alltså, även om varan sålts i befintligt skick så kan den vara felaktig om 1. Den då inte stämmer överens med sådana uppgifter om dess egenskaper eller användning som säljaren har lämnat före köpet. Alltså, uppgifter och egenskaper som säljaren lämnat före köpet. Jag menar, är det så att man säger att den säljs i befintligt skick, men bilen startar alltid och går bra. Ja, om jag då köper den här bilen och sen så visar det sig att den startar aldrig. Ja, då stämmer det ju inte med den egenskap som jag har fått. Sen kanske befintligt skick då gäller på resten av bilens skick. Den kanske är rostig eller så. Men just det som säljaren faktiskt har sagt till mig, ja, det måste ju faktiskt då infrias. Bilen, den säljs i befintligt skick, men den går i 200 km/h och så går den bara i 100 km/h. Då är det fel på den i alla fall. Andra punkten. Och vi är i första stycket här, ni ser det är ingen ny styckesindelning eller så. Andra punkten handlar om att säljaren underlåtit att upplysa köparen om någonting. Och det ska det vara någonting som ett väsentligt förhållande rörande varans egenskaper eller användning. Och som man dessutom måste ha känt till. Alltså säljaren har känt till det här. Oj, blir lite fel idag. Måste ha känt till. Som köparen med fog kunnat räkna med att bli upplyst om. Ja, och sen så kan man också lägga till att. Alltså, jag ska ta den från början. Det blir lite hattigt här. Men om säljaren vet om någonting som har stor betydelse. Då räcker det inte med att säga. Jag friskriver mig ansvar genom att sälja den här i befintligt skick. Utan känner man till någonting som man vet, eller man har fog att liksom, man tror i alla fall att säljaren kommer bli starkt påverkad av att veta detta. Och kanske inte köpa produkten. Ja, då måste man också säga det. Och det är det som framgår här av sista, under förutsättning att underlåtenhet kan antas inverka på köpet. Det vill säga att om vi kan förvänta oss att köparen inte hade köpt den här produkten om hen hade vetat om det här felet och säljaren vet om felet, då måste säljaren upplysa om det här felet även om varan säljs i befintligt skick. Alltså om det är någon slags väsentlig betydelse på det här felet. Ja, och tredje punkten kan vi fortsätta med fortfarande första stycket då. Om varan är i väsentligt sämre skick med hänsyn till varans pris och övriga omständigheter. Alltså, om en vara säljs, till exempel en begagnad vara säljs. Det är ganska vanligt när man säljer begagnade varor att man skriver befintligt skick. Det är inte så vanligt när man säljer nya varor. Men om man säljer en begagnad vara och sen så leker vi med tanken att den har ett väldigt högt pris. Ja, då tänker ju man som köpare att det här är en bra produkt för priset är högt.
Och då kan man bli lurad. Om man då har satt högst pris för att liksom på något sätt försöka lura in köparen i att det här nog faktiskt är en bättre produkt än vad det verkar. Så då kan man också bli ansvarig som säljare för det. Ja, vi ska säga någonting här avslutande angående vad som är fel då om undersökning av varan före köpet. Och då står det i 20 så här, köpare får inte så som fel åberopar vad han måste ha känt till vid köpet. Och vad betyder då det? Jo, det betyder helt enkelt att om köparen vet om felet eller borde ha vetat om det här felet, då kan man inte hävda felet sen. Så köparen kan liksom inte uppenbarligen se att bilen saknar tak och sen hävda att en bil ska ha tak så att det är fel på bilen. Utan är det uppenbart att det här finns ett fel så ska inte köparen kunna hävda det här felet sen. Detsamma gäller om det är så här. Följa säljarens uppmaning att undersöka. Alltså, om det är så att säljaren uppmanar köparen att göra en noggrann undersökning av varans skick och kvalitet och så vidare, då måste köparen göra en sådan noggrann undersökning. Om köparen inte gör det, då kan köparen inte sen heller hävda sådana typer av fel som man borde ha märkt vid undersökningen. Och sen finns det ett undantag från det om inte säljaren handlat i strid med tro och heder. Det betyder ju, som vi har pratat om tidigare, de här begreppen tro och heder, att man på något sätt har påverkat säljaren på ett, eller köparen på ett icke-korrekt sätt. Lurats eller hotats eller sådär. Men huvudregeln är helt enkelt att man ska inte kunna hävda fel som man känner till och inte heller sådana fel som man borde ha uppmärksammat då vid en undersökning om det är så att säljaren har krävt en sådan undersökning av köparen. Bra, vi ska fortsätta lite om en stund här med avgörande tidpunkt för fel.